Hejsan och välkomna! I min förra video så gjorde jag det här kortet med papper från Riederholms Design, och jag kan sätta en länk till den videon någonstans här uppe i hörnan och en under den här videoboxen. Idag tänkte jag fortsätta göra ett maskulint kort med papper från Riederholms Design, men i två olika kollektioner som jag tror blir snygga ihop. Dels är det Barn Marked. Och så ser den ut på den sidan. Och sen är det Tailgate Marked. Så ser den ut. Och så den på den sidan. Och jag tror att jag använder den tillsammans med denna. Och som cardstock så tänker jag använda Crimson Red från Reprint. Så det var det. Som en focal point, mitt centrum, mitt blickfång, ska jag fortfarande använda Reprints Cutouts Vintage Transport. På det förra kortet använde jag den. Nu ska jag använda den där, tänkte jag. Och så har jag en vit kortbas som är, ska vi se här, 5,4 gånger 5,4, så det är fyrkantigt. Och sen har jag skurit till en bit i vit cardstock. Och jag har valt att inte ta någon räfflad, utan den här är alltså slät. Jag tycker att de blir lite stadigare när de är släta nämligen. För vi ska göra ett så kallat iselkard eller stafflikort. Och då kände jag att det behöver vara lite stadigt. Sen har jag koghjul som jag tycker om. Snöre hade jag på det förra, då tror jag nog att jag använder här också. Jag tycker det ger liksom lite maskulin stil. Och sen har jag samma Grattis dice från Rockstamp. Jag tror jag använder den, vi får se. Men den är fin i alla fall. Och där är också lite koghjul. Och sen det vanliga, dubbelhäftande tejp. Och så bukbindarlim från Skaparlusten. Då ska vi börja göra ett iselkard med vår kortbas. Så vi öppnar upp den. Och jag har redan ritat en liten streck där, så vi ska se mitten där vikningen är. På vänster sida ska vi nu göra en markering på mitten här. Och jag använder min Timholz linjal. Har man en kortbas som är 6x6 så är det ju lätt, för det är det ju 3, men min är ju 5,4. Tims linjal är markerad med centrum 0 eller 6 där, men vi tar nollan. På båda sidor om nollan är det streck. Och de ska se likadana ut där som där. Så någonstans runt 2 ska det ju vara. Nu är jag på 2 och ska vi se, 5/8. Ska vi se här, 2 och 5/8, ni ser. Med det ett stort streck och sen är 3:an där, och där har jag min den. Och där är 3:an, streck och så ett litet där. Så där någonting ska det vara. Se om jag kan lyfta upp det så ni ser. Det är lite svårt att förklara. Men om ni ser här, det är strecket. Ett litet svagt prickat streck efter 2,5. Och det ser likadant ut där. 2,5 och så ett litet. Sen tar vi fram bygningsplattan. Och så ska jag hitta ett bra ställe och bygga den på. Här är, se här. små nätta tag. Så man inte tar itu någonting. Jag kan ta bort min markering här. Och nu ska vi vika den. Så. Och när man ser det från sidan så kommer det till se ut på det viset. Och det är så man gör iselkard eller stafflikort. Nästa steg är att dekorera den här lösa biten kardstock. För den ska vi klistra här. Men det är lättare att göra den färdig innan vi klistrar ner den. Så lägger man den ner alltihopa. Så vi kan lägga undan kortbasen så länge. Och så tar vi den. Jag tycker om att börja med kardstock ovanpå kortbasen. Och då tänkte jag att ett rött kardstock skulle vara fint. Och så har jag det dubbelhäftande tejp som jag alltid använder på första lagret mot kortbasen. Och så kommer jag att ta pyttelite lim också. Försöka få ner det någorlunda jämnt. Se någonting. Sen nästa lager så har jag skurit till en bit mönsterpapper där som är lite mindre än det röda. Och jag säger inga mått för att det beror helt på hur er kortbas ser ut. Nu tänkte jag faktiskt att det hade varit trevligt att ha lite öljetter som dekoration. Så jag tänkte något sånt här kanske. Crocodile från Wear Memory Keepers. Tar det stora hålet. Så. Sätter dit öljetten. Och så vänder jag så. Här var det jag tryckte ut hålet. Så vänder jag på det och så ser den ut här. Tappen ska ner i öljetten. Så. Och sen klämmer man åt. Så ser det ut på baksidan. Stoppar i den. Vänder på tången så jag får tappen överst. Och stoppar ner den i öljetten. Och sen så klämmer jag åt. Så. Jag har en plan från hålen. Men jag väntar lite med dem. Innan jag gör det. Utan vi fortsätter. Och då är det då sån här som jag säger focal point, blickfånget. Jag skulle ha den bilen. Så tänkte jag börja med en vit kardstock. Och sen har jag skurit till lite av det andra pappret jag visade. Och den tänkte jag sätta där. Så jag pyttelite vit kant runt om. Så någonting. Och så var det den, den här fina bilen. Så den tänkte jag sätta där. Och sen tänkte jag att det behövdes lite mer färg. Så jag hade ju såna här små bitar som jag hittade utav samma cardstock. Så jag tänkte jag kan ju... Man behöver ju inte ha allting precis runt om hela. Utan man kan sätta dem sådär någonting. Får jag bara klippa av här lite så att de inte blir allt för mycket omlåt. Så vi börjar väl med att sätta den röda cardstocket här. Det var det jag tänkte hade varit snyggt om man kunde liksom sätta det lite sådär. Tvärs över. Jag har lite tejp här. Jag kan sätta det. Se om någonting. Så platt man kan. Man delar på fibrerna lite. Och så sätter jag ett tejpbit också ovanpå där. Så. Nu ska vi ner här. Så. Jag väntar fortfarande med att limma ner det om jag nu ändrar mig på något vis. Och sen har jag koghjul. Så jag tänkte om jag sätter ett där. Så kan det andra vara sådär någonting. Så. Så kan man ju ha ett litet som kan sitta på. Ja, det kan det faktiskt. Tror jag blir bra. Vi börjar med det här uppe. Kan det ligga och torka lite innan vi sätter ner den på kortbasen. Och så fortsätter vi med kortbasen. Så den där ska vi limma ner här, men det ska vara sytt insidan också. Så där har jag klipp till en bit kardstock, samma storlek som den andra. Så. Och vi gör på samma vis där. Med tejp. Och så har jag en bit mönsterpapper, samma som den där. Sätter vi ner den där. Jag ångrade mig, jag väljer denna dicen istället, också från Rockstamps. Lite större. Men jag tror nog det blir bra. Så tänkte jag att jag kunde ta lite distress på kanterna. Och detta här är faded jeans. Bara lite grann. Får en liten skugga. Jag vill fortfarande att det ska synas rätt så bra, eftersom det är lite rörig bakgrund. Så. Jag väntar med att limma ner den. Jag tror nog att vi kan... Det här verkar vara torrt nu så. Ska vi limma ner den där. Vi ska bara ha lim här, inte någon annanstans, lim eller tejp. Det går så är det lättare att... kant i kant och sidorna. Så. Nu är det bara lim på den. Det tar lite tid innan det torkar riktigt där. Men så. Har vi fått ihop det? Nu ska det kunna stå upp. Så därför måste vi göra någonting här. Och jag tänkte faktiskt att jag skulle sätta lite snöre här också så att den ska... Det behövs inte så mycket för att den ska stå utan man sätter någonting där. Så då tänkte jag att man kunde ta en bit sån eftersom det är samma färg som snöret. Sätter lim först. Jag tror jag tar 2 rader med snöre. Ha något mått hur jag gör. Då sätter jag den på 2 1/4 ungefär. Upp. Så att vi ritar ett streck. Jag får göra det enkelt för oss. Så 2 1/4 sätter jag där. Och då är det här. 2 1/4 till dit. Så har jag en linje att följa i alla fall. Jag kan ju lägga den så om jag vill. Ser man att det är rakt och sen tar vi den och så sätter vi det. Detta är rätt viktigt att den blir rak, för annars kommer ju kortet till att luta lite. Eller i alla fall så rak som möjligt. Får vi se här. Så. Ser bra ut. Nu tänkte jag sätta den Grattis där. Den igen om man vill ha det rakt, för det är de här linjerna. Och om man lägger den, se här, kanten på kortet, så sätter vi den där, så trycker vi till. Se någonting. Så ser det ut där. Och så ser det ut på framsidan. Och när man sen stänger det så gör man så. Och så får det plats i ett vanligt kuvert. Tack ska ni ha för att ni tittade. Välkomna tillbaka. Hej då!